Tänk, jag kan aldrig skilja på om min hustru gråter äkta eller om hon gråter teater. Jag tror ta mig fan att det är på riktigt. Ja. Ja, så är det att skåda döden. Kan du inte hålla käft? Min hustru har en sällsynt förmåga till inlevelse. I två års tid inbillade hon mig att hon hade cancer och trakasserade hela vår omgivning med alla upptänkliga sjukdomssymptom, trots att läkarna inte kunde hitta det minsta fel. Hon var så övertygande så vi trodde mer på henne än på läkarna. Det är skickligt. Jag kände. Det är rimligt att ni är uppskärrade, herr Ahlman. Men hur skulle det vara om ni lämnar hustru i fred en liten stund? Kvinnornas gråt åt kvinnorna. Rör inte vid kvinnornas tårar, det är oheliga. Vi är vacker ni, min bästa fröken. Vad nu heter. Gamla Berit däremot börjar bli lite skämmig. Därför har ni råd att försvara henne. Jag tillåter mig att hysa medlidande med er hustru. Har flera skäl. Mycket sarkastiskt anmärkt. Ändå verkar ni inte det minsta hysterisk. Lilla Berit däremot är en prakthysterika. Vet ni vad det innebär ur min synpunkt? Enligt er hustru är ni ju katolik. Alldeles rätt, ja. Det är mitt sätt att härda ut. Jag förlöjligar min hustru och förlöjligar mig. Hon har sin hysteri, jag har min katolicism. Som ni förstår är vi beroende av varandras sällskap. Det är rena egoismen att vi inte har slagit ihjäl varandra. Nu kom smällen. Det är sånt här som kallas psykoper, inte sant? Outhärdligt komiskt. Om jag hade haft en tidtagarur skulle jag ha beräknat urladdningen på sekunder. Håll käften! Håll käften! Håll käften! Det kan hända att det här är höjden av sanning och så kallad utlevelse. Men vi har tre barn i bilen. För deras skull kanske ni vill stiga ur. Låt oss, om ni kan.